Hej, Christer med personal här. Det här klippet kan du se precis när du vill. Ungefär som att handla hos oss. Ja, efter en trög start så går vi ändå hem glada och 4-2 har vi med oss. Vad säger vi om det här? Ja, men lite en trög start, men tycker vi kommer in i matchen bättre och bättre och spelar upp oss. Så skönt med en bra start och 3 poäng här och ett steg i rätt riktning. Hur lurigt var den lilla rinken? Ja, men ovant såklart. Det är inget man är van och det är väl inte så många som har spelat på det kanske och inget vi gör till vardags heller. Så det blir helt klart lite skillnad. Hur tror du de hade en bra fördel för det där av rinken i början eller? Ja, men det tror jag. De tränar ju på det varje dag så det blir lite rakare spel. Kanske något inte vi är vana, men jag tyckte vi växte in i det mer och mer. Växte in i matchen tyckte jag vi gjorde för att de var pigga i början, vi var pigga i slutet. Är det en god träning tror du som gör att vi blir sådär? Ja, men så är det ju såklart. Men sen så måste vi vara redo från start. Och det har väl varit lite sist där kanske under försäsongen. Men jag tycker ändå idag att det är ett seger i rätt riktning. Så är vi här och drar till Tyskland imorgon. Match mot Ingolstadt på lördag. Vad säger vi för det? Ja, men det blir kul. Kul att alla tävlingsmatcher är igång. Vi ska väl kolla lite video på deras lag imorgon och se hur de spelar. Så vi kommer bra förberedda. Behöver du se din puck i slow motion tror du eller har du redan sett den? Nej, den syndes nog ganska bra. Den gled väl in så inte så ofta man lägger en backhand från blålinjen. Men med bra skymning kan allt gå in. Då så är premiären avklarad och vi tar med oss 3 poäng. Vad gav den här dig? Ganska mycket tycker jag. Det var ett bra Stavanger tycker jag. Vi visste det skulle vara liten rink och full fart och det kan man lugnt säga att det var. Så att det tog oss ett litet tag kanske att komma in i det. Men jag tycker att de gjorde det bra lika mycket som att vi inte var bra kanske. Men tycker andra och tredje är vi betydligt bättre och dikterar ju villkoren mer. Och som sagt, de är bättre än vad folk tror jag. Och sen på lilla rinken och superaggressiva och bra hemmapublik så var det fullt upp. Men som sagt, jag tycker sista 2 perioderna så spelar vi relativt bra och vinner rättvist tycker jag. Är inte det lite problematiken med attityderna från både fans och media och lite blandat att det ska bara vara gå ut och köra över folk? Jo, så kan det säkert vara och jag tyckte idag att vi ändå pratade mycket om det och spelarna verkligen försökte och var redo. Men sen är det så där, det kommer ut ett hemmalag superupppumpat och gamblar lite grann kanske och är väldigt aggressiva. Så att då får de lite studsa med sig, då är de jobbiga att tas med. Så att Karl var bra i kassen tycker jag i början och sen växte vi in i matchen mer och mer och kanske att Stavanger la mycket energi i första perioden också. Jag tyckte det tippade lite åt slutet. Ja, det kändes så och det var väl närmare både 4 och 5-1 där än att de skulle få 3-2. Men återigen, det är något pucktapp och sen gör de 3-2 och sen är det krig in på sluttampen här. Så att det är tajt. Men det är väl gött ändå och när vi sätter oss på flygmaskinen imorgon och har de där 3 pengarna med oss ner till Tyskland. Ja, men absolut. Och mer kan man inte få. Och jag tror att det var bra som lag att få den här matchen. Det var ruskigt högt tempo, liten ring, det smällde en del, mycket hoppa, studsa. Så att det var bra. Vi kom ur träningsmodet ganska fort. Så att det hoppas jag att vi tar med oss och så gäller det att ladda om inför lördag. Jo då, här är det fortfarande öppet.